Hamas och Israel överens om fredsavtal. AI-rusen fortsätter. Ytterligare en tung röst varnar dock för en kraftig korrigering och vi summerar vad man ska hålla utkik för i Q3-rapporterna. Varmt välkomna till Börsfrukost torsdag 9 oktober. Jag heter Anna Stjernqvist, med mig Martin Blomgren. Ett fredsavtal börjar eventuellt komma på plats. Alltså enligt USAs president så har Hamas nu sagt ja till första fasen av deras USAs förslag på en fredsplan. Ja, glädjande. Fred är bra. Tittar man på finansmarknaderna så är det inga stora rörelser. Det man skulle kunna tänka sig är att oljan påverkas av sånt här. Men lugnt där, får hoppas att det blir lugnt även på marken framöver då. Ja, någonting att fortsätta ha koll på enligt det här avtalet då innebär ju att man friger gisslan på båda sidor och även släpper igenom nödhjälp. I Frankrike så väntas man också meddela om en ny premiärminister imorgon på fredag. Inga nya besked om hur budgetförhandlingarna går i USA och börserna de tuffar på. Men JP Morgans vd Jamie Dimon varnar nu för en kraftig korrigering i en intervju med BBC. Martin, inte första tunga rösten att varna för det här. Nej, det är ju väldigt höga värderingar i USA med alla mått mätt, både nuvarande vinster, historiska vinster, snittvinster över lång tid, inflationsjusterat, vad man än väljer. Så att det är många som skruvar på sig. Samtidigt, det är ju de här techbolagen som driver uppgången och de tar ju enorma order, ibland av varandra då, vilket man kan oroa sig för. Men så länge musiken spelar så fortsätter väl börsen dansa. Ja, och i Asien så fortsätter de här AI-rusen, alltså japanska Softbank rusar även tvåsiffrigt och det är på besked att man köper ABBs AI-avknoppning Robotics för motsvarande 50 miljarder kronor. Noterar att ABB var uppe 0,7% igår. Martin, hur tolkar du det? Ja, men intressant. ABB var uppenbarligen nöjda med priset, så det är intressant att Softbank då stiger så här mycket. De har en historia av att inte göra briljanta förvärv alltid utan att köpa på toppen. Så att, intressant att det tolkas så positivt där, om man nu ska koppla hela uppgången till det här. Det kanske man inte ska göra. Nej, men vi stannar kvar i Sverige då. Investmentbolaget Öresund rapporterar ett minskat substansvärde på nära 6%. Martin, har du tittat närmare? Ja, men lite grann. I tredje kvartalet då så går substansvärdet ner samtidigt som börsen är upp. Tittar man på hela 2025 så är det däremot ett ovanligt bra år för Öresund. För de har ju haft en lång historia nu under många år att deras substansvärde inte stiger i takt med övriga börsen. Ja. Jag tror vi har en graf på det. Exakt, det var väl sist 2018 som man överpresterade. Precis, och förra året var det flat då jämfört med börsen. Så att givet den här historiken så kan jag tycka att det är lite konstigt att de fortfarande har en substanspremie. Därför att nästan hela portföljen är ju noterade bolag. Så att du kan ganska lätt kopiera det här och köpa alltihopa eller köpa de bolag du gillar utan att behöva betala extra för det. Så lite märkligt att de fortfarande har rabatt, eller vad säger, premie. Men det är klart, tittar man ännu längre tillbaka så ser man att de har haft en lång fin resa och det är väl det som hänger kvar då i värderingen. Ja, och vad beror det här då på att man har underpresterat? Hur bra är man på att göra affärer? De gör inte jättemycket affärer. Nu just i det här kvartalet så var det Fabege och SCA som man köpte och man har sålt lite Handelsbanken. Så att man blir väldigt beroende av de tunga innehaven då. Det är Bilia och Scandi Standard och nu på sistone det lilla satellitbolaget Offson som har gått väldigt bra och påverkat positivt. Men annars gör man inte jättemånga stora affärer så att de blev lite på gamla meriter kan jag tycka. Gamingbolaget MTG ska vi nämna också, har ju släppt nya mål och även besked om återköp inför sin kapitalmarknadsdag. Positivt för MTG? Ja, men jag tycker utan att kunna hur förväntningarna ser ut på de här medellånga målen som de kommer med nu som väl var 3-7% tillväxt och ebitda-marginal över 24%. Låter ju spontant bra. Som sagt med reservation för att jag inte vet riktigt hur analytikerna låg på den medellånga sikten. Sen kom de med återköp, brukar ju alltid tolkas positivt. Här ska man väl säga att det fanns förväntningar på att de skulle komma med återköpsprogram. Jag har sett en del analyser inför att man har haft det som ett case inför kapitalmarknadsdagen.
Men ja, de gjorde ett stort förvärv för ett år sedan, Plarium. Så kapitalmarknadsdagen kommer handla ganska mycket om att bena ut staka ut vägen framåt och tillväxtmöjligheterna. Ja, och man lanserar alltså ett återköpprogram för 400 miljoner, motsvarar 3% av börsvärdet, och aktien rusar på de beskeden. 10% nästan. Vad annars då? ABB upp 0,5% även idag, i linje med börsen ungefär, och Öresund backar 0,5%. Ja, i Öresunds fall så vet man ju hur innehavarna har gått eftersom de är noterade. Så rapporterna brukar i sig inte vara någon stor issue. Men lite intressant att höra hur de ser på framtiden i sin vd-beskrivning, och de pratar bland annat om att Sverige inhemska bolag kan gynnas på bekostnad av exportbolagen, och så att de målar väl lite upp att det finns vind i ryggen för just deras portfölj. Så får vi se om det infrias nästa år. Noterar att Traton backar ytterligare 0,5% idag efter en sänkt rekommendation till behåll av SEB. Haft det lite tufft på senaste tiden, eller hur? Ja, men hela fordonsindustrin har haft det tufft, och tullarna i USA då, som nu kommer på tunga lastbilar, drabbar ju Trotons dotterbolag mer än vad det gör Volvo till exempel, eftersom Volvo har inhemsk produktion medan Traton måste importera en hel del, så att de ligger ju relativt sämre till då versus Volvo. Vi går vidare. Nästa rapportperiod, det står ju för dörren. Hittills har man pratat mycket om tullar och valutaeffekter. Vad säger du? Börsen har ju återhämtat sig rätt så fint hittills, får man väl säga. Både i USA och i Sverige. Vi pratade tidigare om larm för en kraftig korrigering. Är det nu det är upp till bevis? Ja, men det får man säga. Börsen har gått upp medan bolagens vinster har väl inte gått upp i samma takt, så att värderingarna har ju skruvats upp. Men samtidigt, man handlar ju oftast inte börsen på nuvarande vinster eller på det senaste kvartalets vinster, utan man tittar ju 6-9 månader fram, 12 månader fram kanske. Så nu handlar det väldigt mycket om hur 2026 kommer att bli. Och då blir ju guidningarna från bolagen, i de fall de ger guidningar, otroligt viktiga om man ska liksom upprätthålla den här börsoptimismen. Och tullar och valutaeffekter, blir det fortfarande de stora frågorna, eller vad blir de stora frågorna? Ja, men jag tror det. Valutan kommer att bli en stor fråga, speciellt för exportbolagen. Och sen tullarna då, finns det väl en liten risk att man kanske, i förra rapportperioden så såg vi att många hanterade väldigt bra, tack vare att man höjde priserna. Och sen så får vi se nu då om bakslaget kanske kommer om hamstringseffekter, eller att man har då köpt in dyrare men det slår igenom på kostnaderna först nu, skulle kunna innebära att en del marginalmissar kan hänföras till tullarna. Så att den frågan är ju på inget sätt över. Ja. Personbilar då, vi pratade ju om lastbilar, men det är väl också lite av ett tema. Ja, men det har varit de vinstvarningar som har kommit. Nu har det kommit mycket från skogen på sistone, men innan dess så var det ju ett pärlband av framförallt biltillverkare då, som har kommit med negativa besked, dragit ner produktionen, varnat för att sänkt guidning för det här hela året, Volkswagen och många andra, och nu BMW. Och ovanpå den tidigare omställningen till elbilar som pressar de traditionella biltillverkarna, så kan ju ståltullsfrågan också då hämma efterfrågan. Ja, precis. Där såg vi ju senast igår att BMW med flera tyska biltillverkare tappade ordentligt, och man oroas då för högre insatskostnader som en effekt av de här ståltullarna från EU. Ja, det finns många svenska direkta underleverantörer till personbilsindustrin. De stora industribolagen har ju dragit ner på sin exponering mot den här sektorn successivt de senaste decennierna. Men jag tror ändå det är fortfarande så att man har en viss exponering, och framförallt så har man då kanske en följdexponering genom att man säljer till det som kallas allmän industri, som i sin tur då kan ha personbilskunder. Så att effekten eller exponeringen är ofta lite större än man tror. Ja, och de resonemangen om hur man bör tänka inför Q3-rapporterna, det finns ju även på vår sajt efn.se. Börslunch idag gästas av Filip Sissener och Anna-Karin Hempel. 11:45 live på efn.se.